Hej, jag heter Irene. Men jag bodde nyligen i Skåne och där kallar alla mig för Britt. Nu undrar ni säkert varför. Men det var bara för att jag är så Britt mellan tänderna. Jo, och sen tänkte jag också meddela en viktig upptäckt som jag har gjort. Jag funderade länge över varför folk går omkring i stringtrosor. Hur kan man bara frivilligt välja ett sånt opraktiskt, till synes obekvämt plagg? Men nu har jag kommit på det. Det är bara för att då kan man fisa i olika tonlägen. Mm. Ge mig ett F. F. Tack för mig.